Vänner, jag satt just här med två tomma hinkar, ämbar. Och jag bett så här, herre, jag har två hinkar, herre, fyll dem. Fyll dem till bredden. Och nu är det fyllt till bredden med vatten, levande vatten. Jesus ropar, sa, den törstar, kom till mig och drick. Den som dricker ska aldrig mer törsta, sa han till kvinnan, sykars brunn. Den dricker det vatten blir törst igen, men den dricker det vatten jag ger honom ska aldrig bli törst igen. Och den innersta ska bli ett källa som springer fram med liv i överflöd. Och Jesus ropar, kom till mig och drick. Som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Så min vän, om du har tomma hinkar, tomma kärl, så kom till Jesus med de tomma kärlen. Om de är små eller stora, det har inte så stor betydelse. Men du kommer till Jesus med dina tomma kärl, med dina behov, med din bön, med din längtan, med din ångest, med ditt nödrop. Om du så gäller väckelse, förnyelse, förvandling, helande, befrielse, beskydd. Tröst i ensamheten. Vad det än gäller, så kom till Jesus med dina tomma kärl, med tomma ämbar. Och han har lovat att fylla dem till bredden. Levande vatten. De var tomma för en stund sedan, men nu är de fyllda med vatten. Jesus säger, kom till mig. Mina tomma kärl, jag vill fylla dem till bredden. Kärlek, liv, hälsa, glädje, frid, tålamod, frälsning. Allt du behöver. Sök först Guds rike, ska ni få allt det andra också ni behöver. Kom till mig, ni som arbetar och betungade och bär på tunga bördor. Jag ska skänka vila och ro. Och Jesus har bett oss att komma till honom med tomma kärl. Han ska få fylla våra kärl. Hör och häpna. De här kärlen som var tomma ska fyllas, men ska tömmas igen. Du ska dela med dig av det vatten du har. Dela med dig. Du ska bära de här bördorna, så att säga, vidare. Dela med dig till människorna. Så att fatet blir tomma igen och igen och igen. Den som ger, han får. Så du ska dela med dig av gåvorna, dela med dig av din tro, dela med dig av Jesu kärlek till människorna, dela med dig av levande vatten, vara ljus i världen. Du ska bära ditt vatten, bära dina bördor, så att säga, vidare, så människor får dricka. Du ska inte ha det för dig själv, du ska bli här och skvalpa för dig själv. Du ska ut, dela med dig. Inte vara ett döda hav som ett inflöde, men inget utflöde. Det är ett dött hav som bara står stilla och skvalpar och blir dött och salt. Du ska vara levande vatten som tar emot och har ett utflöde. Dela med dig till andra och få mera. Och dela med dig till andra och få mera. Så kom till Jesus med tomma kär. Han fyller till bredden. Liv i överflöd. Djävulen kommer för att tjäla, slakta och döda. Tjuven kommer för att tjäla, slakta och döda, säger Jesus, Johannes 10:10. Men jag, säger Jesus, har kommit för att det ska liv i överflöd. Så kristenlivet handlar inte om att sitta i en kyrkbänk och göra ingenting, stagnera och rosta fast, utan sann kristendom handlar om att ta emot och gå med Jesus. Dela med sig av sin tro. Berätta för andra om Jesus. Så vi ropar till våra vänner här på YouTube och Facebook och allt. Vi ropar, om någon törstar, så kom till Jesus och drick. Den som tror på Jesus, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flytta fram. Och det sa han om den helige ande som alla som trodde på honom skulle få. Johannes döparen ropar, omvänd er, Guds rike är nära, omvänd er.
Låt er döpas. Låt Jesus, som är större än jag, är inte ens värd att knyta upp hans sandalremmar. Låt Jesus, som kommer efter mig, säger Johannes döparen, han som är störst och starkast och bäst, låt Jesus få döpa er med helig ande och eld. Guds andes eld, Guds kraft, välsignelse, glädje, frimodighet till att vittna med Jesus för andra, för att hjälpa för andra, sprida elden som den onde försöker släcka genom att säga, skulle Gud ha sagt, var inte så ivrig, ta det lugnt, visa hänsyn, döm in, ta det lugnt, sitt stilla, allt är okej. Nej, slappna inte av er iver, var brinnande i anden, säger Paulus. Var brinnande i anden, tjena Herren, slappna inte av er iver. Så låt vattnet flöda, i Jesu namn, läs Johannes 4, 14 och läs Johannes 7, 37-39. Johannes 4, 14, Johannes 7, 37-39. Välsigna Jesu namn. Amen.